krampar, debut 0210. Skakar fortfarande i kroppen. Etylerad, kräkt. När vi kommer fram så är det en bil som har kört in till kanten. Jag ser i ögonvrån att det är någon som ligger i diket eller ut på en skogsväg. Hej! Mina heter jag. Från ambulansen. Vad var det som hände? Han är styrt. Sen la sig ner så fick han ta fast. Är du med nu? Ja. Jag vet vad som hände. Och det var så att du har epilepsi. Nej, jag får i psykiskt anfall om assisen. Ganska snabbt på platsen där så berättar han ju för oss att han har psykiska bekymmer. Och han vet själv att när han får panikångestattacker så får han någonting som inte är någon konstaterad epilepsi. Men han kan bete sig som att det ser ut som att han har kramper då. Och ikväll har du druckit alkohol, men har du tagit något annat också? Ja. Kan du tala om för mig vad det är så att jag bara vet? 40-50 stycken. När tog du dem då? När någon svalt så många tabletter, då tänker jag att det är viktigt att jag snabbt får kontroll på patientens vitala funktioner som andning och cirkulation, och sen vill jag snabbt komma till sjukhus. Propavan är ett receptbelagt sömnmedel och en vanlig dos är 1-2 tabletter. Vid större mängd tabletter eller kombinerat med alkohol kan det ge permanenta skador på kroppens inre organ. Ja. Vi lyfter in dig. Mm. Det är vanligt förekommande med psykisk ohälsa. Vi träffar på det oftare och oftare, tycker jag, i olika former.